Hallå på er och välkomna till ett helt nytt avsnitt som i alla fall jag har längtat efter att få göra. För nu äntligen sitter vi i en L90 hjullastare och vi ska knuffa snö hela natten. Ja, men det här har man ju längtat efter. Äntligen har det kommit snö. Det kom ju en liten duns snö här för några veckor sedan, men sen var det bakslag och allt i princip tinade bort. Det var ju bara asfalt och gräsmatta framme här ett tag. Men nu har det kommit tillbaka vintern. Så att nu äntligen är vi ute och plogar snö. Och vi ska köra typ hela natten tror jag med hjullastaren. Vi blir väl avlösta imorgon bitti vid 7-snåren någon gång. Men som sagt, mycket nya ställen för mig blir det ikväll. Och mycket nytt för allihopa tror jag, vi som är ute och plogar nu. Så att vi kommer behöva sitta och surra ganska mycket med varandra i telefonen. Så att jag tror inte jag kommer kunna snacka så mycket med er, utan det kommer nog få bli ganska mycket timelapses just den här svängen då. Men sen som sagt, det blir ju en jäkla massa plogsvängar förhoppningsvis då framöver. Men vi kör igång lite timelapses.
dess hörni, jag har faktiskt kört typ hela min runda har jag inte kört, men jag har typ kört det jag skulle köra, eller det jag hinner köra för idag i alla fall. Jag har precis bytt till vikplogen. Jag har suttit och kört med multiskopan här innan. Som vi har kört lite mera, vad ska man säga, fastigheter och sånt där med då. Som är betydligt mycket lättare att köra med multiskopa just när man ska ta med sig snön. För då ska all snö ofta ligga på en och samma snöhög och sånt där då. Men nu har vi precis dragit på vikplogen och börjat på och köra lite grann vägnätet. Och jag hinner väl precis bara börja på här innan jag ska bli avbytt med det. Och den här vikplogen, det här är de första metrarna jag kör med den, som ni får se nu. Jag har aldrig kört med den här innan. Jag har väl kört lite grann med vikplog, men inte alls lika mycket som jag har kört med multiskopa. Och nu blir det ju lite grann det här som vi pratade om, tror jag, lite grann förra gången vi var ute och plogade, att det blir lite grann första snöfallet igen nu då, för den här vintern. Så att vi ser inte riktigt vart plogvallar och sånt där är, utan och här på den här vägen var det inga käppar eller någonting heller, så här får man lite så här, man får lite gissa sig fram helt enkelt. Men som du ser så har jag kört lite av den här vägen redan fast med multiskopan då. Men problemet med den blir att då bygger man på sig all snö i skopan. Man får liksom inte av den. Nu kör vi med plogen, så nu strängar vi allting åt sidan bara. Men vi ska kolla här nu på iPaden hur långt vi ska köra, så vi kan vika av den där. Och så ska vi lägga oss på vänstersidan, så då strängar vi allting från vänster till höger. Den var lite bänglig den här plogen. Jag styr höger och vänster vinge liksom var för sig, och sen kan jag skeva hela plogen också. Och sen sitter jag med en liten vippbrytare här, det är den ni hör som jag slår till höger och vänster då. Och den styr höger vinge och vänster vinge. Ska se, vi ska bara köra. Den här vägen är lite konstig, den leder ju någonstans, men det är ingen direkt trafikerad väg. För jag tror att det blir väl avstängt här framme. Det var ett brunnslock som jag hoppade till lite på, såg jag i backkamera. Men det ser ut som att det låg kvar i alla fall, så det var ju skönt. Men det har varit, som sagt, jag har redan varit ute på min sväng. Sorry, jag har inte pratat så mycket med er alls. Jag har suttit i telefon och pratat med mina gamla kollegor, får man väl säga att det är. Och haft fullt upp med att köra maskin. Det var ju väldigt länge sedan jag satt och körde maskin så här och plogade snö med en sån. Och sen har det varit lite nya ställen som har tillkommit och sånt där. Så att, som sagt, jag har inte riktigt haft tid att prata så mycket mer. Vissa av er tycker säkert det är jätteskönt att slippa höra det. Och vissa av er kanske blir lite ledsen. Nu kommer det en här som ska förbi. Vad sjukt. Bara för det. Men däremot så har jag väl försökt i alla fall att trycka igång lite timelapses. Så jag tänker att det här får bli lite grann, som sagt, det är ju första plogsvängen också för mig med maskin, så att det får bli lite specialavsnitt då. Vi viker in här och släpper förbi den där. Vad sjukt att det kom en bil då precis här. Och så skramlar det i grejer också. Nej, men som sagt, vi ska ju såklart göra mer avsnitt framöver när vi sitter och plogar snö i hjullastare, och lite mer som jag brukar göra, att jag sitter och snackar om lite viktiga och oviktiga saker på samma gång. Men som sagt, det här varit en runda där jag var tvungen att fokusera mer på att köra maskin än att snacka med er. Och sen var det lite kul också att sitta och snacka med gamla kollegor. Så att nu då, klockan är 6:30. Vi har varit ute sedan typ 10-tiden, tror jag vi drog iväg. Nu är klockan 6:30 på morgonen. Men så vi är i alla fall klara med våra fastigheter, som det heter. Vi har ju vissa ställen som dit folk kommer på jobb och vill kunna parkera bilen, och skolor och sånt där. Men på de här skolorna då, där får vi inte bara köra efter, om det är 6 på morgonen tror jag. Så det måste vi ta liksom natt- och kvällstid då, för att det inte ska bli farligt att det är traktorer som är inne och kör samtidigt som barnen är där då. Och sen har vi mycket företag som de börjar jobba klockan 7, och då vill de att det ska vara plogat och grätt på deras liksom parkeringar då. Så att det är väl det vi har liksom prioriterat först, och sen har man ju sen har vi ganska mycket sånt här då, liksom vägnät, och det går ju att köra. Det är tacksammare att köra det andra tider på dygnet.
Det är ju inte lika noga. Sen finns det olika prioriteringar där också i vägnätet såklart. Men i det här fallet så är det liksom kommunen som kallar ut oss och vi kan ibland tyvärr inte göra så mycket innan de kallar ut oss. Ibland vill vi jättegärna ut och ploga innan, men vi måste invänta att vi får en utkallning. Så att det är väl lite kortfattat om hur det funkar. Jag vet inte om vi har pratat så mycket om det förut, men det finns ju liksom, ska man kalla det då? Det finns ju som olika typer av snöröjning. Antingen är det privat åt fastighetsägare och företag och sådana grejer, eller så är det åt kommunen. Och då är det ju de som styr. När vi får ut och ploga och vad vi ska ploga och sånt. Så att många gånger är det ju vi som jättegärna hade velat ut och ploga bort snön åt er. Men vi kan inte, eller vi får inte, för vi måste invänta den här utkallningen som kommer. Som sagt, det fick bli lite kortare avsnitt det här, då gissar jag att det kommer bli, för jag har nog inte filmat supermycket. Nej, men det var kul. Som sagt, det var länge sedan jag satt och körde hjullastare och satt och plogade med hjullastare, och första timman var lite, ja, det var lite si och så, men man kom snabbt in i det liksom. Muskelminnet fanns ju kvar ändå, så det var ju rätt skönt att det funkade. Släpper ut dig också, varsågod. Ja, men det är skönt, man kommer in i det ganska fort ändå. Muskelminnet liksom sitter ju kvar i fingrarna och spakarna och sånt där, hur maskinen beter sig. Sen blir det en ny maskin det här också, så det är lite nytt det med. Men man kommer in i det ganska fort ändå, vilket är skönt. Ja, men vi säger väl så hörni. Det var det för den här gången, så kommer det mer framöver.